Ja, vi har nu en bild där det är ganska dämpade utsikter och det betyder att industrin rör sig inte framåt särskilt mycket. Men det som sticker ut är då bilindustrin. Vi räknar med en produktionsökning i Sverige i bilindustrin på 6 procent och då är det i första hand personbilarna som drar. Och sen drar ju de då förstås en hel del när det gäller underleverantörerna i Sverige.